Vi blir övervakade hela tiden. Snart finns det ingen del av våra liv där vi inte är övervakade. Övervakningssamhället består ju av två delar. Det ena är de privata företagens övervakande av alla människor. Det är framförallt Facebook och Google som står för den delen, men även många andra. Och statens direkta övervakande av människor. Men tillsammans så innebär att vi i princip är övervakade 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan, vad vi än gör. Det främsta sättet som svenska staten övervakar oss är genom FRA-lagstiftningen som gör att Försvarets radioanstalt, som förr i tiden spanade på rysk radiotrafik, nu sitter och övervakar all datatrafik som går över landets gränser. Och ett stort problem med statlig övervakning är ju att den ofta sker utan egentlig översikt och kontroll, så att vi har väldigt svårt att veta vad de faktiskt gör med den data de samlar in om oss. Företagen samlar ju ständigt in data om vad vi gör som konsumenter, vad vi handlar och vart vi reser och sånt. Och det är ju för att de ska kunna använda det i sina riktade marknadsföringskampanjer. De samlar in olika uppgifter om allt vi gör på nätet, kartlägger vårt beteende där för att kunna rikta annonser till oss. Våra privatliv sätts på spel för deras vinstintresses skull. Faran med ett övervakningssamhälle är att vi kommer att begränsa oss i hur vi gör och lever vår liv. Vi kommer att oroa oss för den här informationen sparas och används. Och därför kommer vi självcensurera oss så att vi inte lever vårt liv på samma sätt som vi skulle göra om vi inte känner oss övervakade. Vi kommer känna oss otrygga och vi kommer att bete oss därefter. Vi håller tillbaka vilka vi är och vilka vi skulle kunna vara. Det begränsar vår möjlighet att vara den vi är. Och vara udda och vara utanför samhällets normer. Det är inte tillåtet i ett övervakningssamhälle. Vilket inte bara är förödande för oss personligen, utan även för samhället i stort. Därför att samhället kommer framåt genom att människor vågar chansa. Vågar försöka. De som bidrar mest till positiva förändringar i världen är de som vågar gå längre än normerna. Och om vi inte tillåter det, då begränsar vi vår egen utveckling och varje individs möjlighet att leva det liv de vill och vara den person de vill. Vi börjar att hämma oss. Vi börjar fundera på, är det här en fråga jag kan ställa? Är det här en tanke som jag faktiskt vågar prata med folk om? Och vad det gör är att vi helt enkelt bromsar in och stannar utvecklingen av samhället. För det är så, de svåra frågorna, de komplexa problemen, det är de vi måste diskutera och våga att ställa kanske kontroversiella eller rent revolutionära tankar och se liksom vart leder de oss. Ofullständiga tankar måste gå att diskuteras. När vi övervakas så censurerar vi oss själva. Och den typen av självcensur är en av de farligaste censurerna som finns, för att den går ju inte att se. Vi gör det internt åt de som övervakar oss. I ett övervakningssamhälle så blir det ju de som har makt som bestämmer vad som är okej och inte. Ingen vågar kritisera makten eller ifrågasätta auktoriteter. Ett övervakningssamhälle är ett direkt hot mot demokratin. Sättet vi stoppar övervakningssamhället är att få människor och politiker att förstå att trygghet inte kommer genom övervakning. Om vi är tillräckligt många som talar tillräckligt högt om att vi vill inte se ett övervakningssamhälle, så kan vi kanske få det att höras hela vägen till de styrande församlingarna.